Säg om du ska vara ärlig, har du drömt om den ibland? En helt ny värld, men nu drömt upp besvärd. Jag måste ta fram texten, jag måste ha texten. Men jag kan göra, jag är i en helt ny värld med dig. Kan tro det jag ser, känslan är utan gränser. Ofattbart det som känns här, i en himmel utan slut. En helt ny värld. Blunda inte jag ber, gör en enda värld. Försök hålla andan, och jag ska fånga dig. Och jag ska fånga dig och spara den. Väntar sen en helt ny värld med dig. Wow. Vad fan ska Amanda Bergman in och göra nu med veckans heta hit? Ingenting.